detektivkatten hade fått nog. Det var dags att sätta skurken på plats. Det måste ha varit 2-3 tusen burkar i den där högen. 3 tusen burkar är en väldans massa sardiner. Nu var det färdiglekt för den här tölpen. Detektiven hade lätt kunnat ge igen för gammal ost, men de valde istället att möta ont med gott.